Hej på er, god morgon, eller ja, god morgon och god morgon. Klockan är snart 11, den är typ 20:11. Men jag vaknade typ vid 9, men jag var så himla trött så jag bara låg kvar i sängen. Jär, han har inte ens gjort en ansträngning till att kliva upp. Han gick och la sig typ 6 i morse kanske. Så han lär ju sova ett tag till. Men jag i alla fall ska ta hand om tvätten. Och så, nu har jag nyss ätit frukost och kollat på lite videos. Sen senare idag så skulle vi väl komma in till stan och så, men det lär ju ta ett tag innan han vaknar och piknar till. Så att jag hinner nog göra en del, hel del utan honom. Så vi ska börja med att tvätta kläder i alla fall. Men först, innan jag gör någonting så ska jag fixa till det här ansiktet för att jag ser sjukt sliten ut. Så. Ja, fräscha till mig helt enkelt. Sen tar vi tag i lättvätt. Det fanns inga tvätttider idag, så att jag skrev upp mig imorgon istället. För att det behövs verkligen, verkligen tvättas här. Så det är kaos. Kolla tvättkorgen, den bara är full. Inte bra. Vad ska jag göra nu då? Hej pappa. Allt är skönt att lägga sig i sängen igen. Är du trött? Du var uppe sent igår. Så nu, eftersom att det inte fanns några lediga tvättider, så måste jag ha någonting annat att roa mig med tills han där vaknar. Så jag har redigerat klart en video. Jag håller på att spara den och så. Och jag har borstat händerna och sminkat mig lite och så. Hur rör han sig? Jag tror jag ska få en sväng på gymmet faktiskt. Så jag har bytt om till gymkläder nu. Och packat träningsväskan. Så ja, jag drar väl iväg på gymmet. Så vi ses när jag kommer hem igen. Hej, nu är jag tillbaka från stan. Jag har varit och gymmat och gjort lite ärenden. Så nu är jag hemma igen. Nu är klockan 2, jättemycket. Det tog lite längre tid än jag trodde att det skulle ta. Jag får typ vid 12 kanske. Och hemma nu. Så nu är jag hungrig. Men lilla bubben har inte klivit upp än. Är du tröttis? Mm. Nu har du sovit i 8 timmar du behöver. Klockan är 2. Mm. Dags att säga god morgon. Mm. Vad är jag kall? Det var jättekallt ute. Faktiskt. Helt röd om kinden och näsan. Men nu måste jag alltså ta. Så duscha och ta mig något att äta. Så nu har jag duschat och bytt om. Så nu ska jag. Eller jag duschade inte håret, för det behövs som inte. Men nu ska jag sätta igång och göra något och äta. Jag tror jag ska göra varma mackor, eller mackor av något slag i alla fall. Kolla vem som har vaknat då. Mm. Hur gör du? Ja, se. Klockan är 23. Nu vaknade bubben.
Och jag har varit på gymmet, varit på stan, gjort lunch, käkat lunch, sett videos. Och nu vaknade du. Fan vad sämst. Fy fan vad sämst. Vad ska du göra idag, gumman? Gumman? Gubben. Jaha. Jag vet ej. Åh, det där minns jag. Jag var ju med då. Ja. Och du med också då. Ja. Det här är jag. Min hemliga talang är att bli trött utan att göra något. Alltså, det är typ alla, men det är verkligen jag. Ja, det är verkligen du. Men du gick faktiskt och la dig 6 i morse. Ja. Så det är inte konstigt. Men det har du inte hit. Ja, men det är inte konstigt att du är trött nu. Eller nu. Nu är det ju ganska sent på dagen. Men... Och Bubba, vad gör du? Se på Vikings. Är bra? Ja. Det är väldigt bra. Ja, och sen ska vi göra mat. Äta. Sen vet jag inte vad vi ska göra sen. What are you gonna do? Disco. Min lilla gosi. Det är jag. I'm gonna let you do the work. Om jag gör min dubbelhaka så kommer fram och bara... Har du så gummi? Ja. Kan jag få ett? Det kan hända. Du har lite ström. Jag vet. Tack. Varsågod. Mina byxor, I like them. Yes. De är fluffy. Köpte dem i Grekland. Nice. Och här inne måste vi fan göra någonting åt också. Sådär, då ska jag vänta på att Gerd ska diska och göra mat. Vilket lyxliv jag lever, eller hur? Han bara gör mat åt mig. Snällt va? Mm. Such an angel. Yes. Yes. Nu ska vi kolla på lite... Nu ska vi kolla lite på YouTube och äta middag. Hej, nu har jag varit ute och gått på lite promenad. För efter middag, efter vi hade ätit så... Alltså vi blev så himla slöa, vi bara låg så bara... Och när man bara sitter... in i lägenheten, alltså det är så lite så det är så himla instängt så jag är på där så jag måste gå ut och få lite frisk luft för det är så himla varmt här inne också. Så då satt jag en podd i lurarna och liksom när jag klädde på mig varmt och gick ut och, alltså det var så himla mysigt för det var så här det var jättekallt tidigare idag men nu snöade det lite så nu var det inte lika kallt och det blåste knappt, alltså det var så jättelätt av snöflyg som så virvlar omkring lite grann. Men det var så jätteskönt, jättehärligt väder ute och bara, jag bara lyssnade på podden och bara gick och gick och gick och gick och bara, ja men lät benen ta mig dit de for typ. Så jag gick på så här ställen som jag aldrig hade varit förut och liksom, ja men bara vandrade runt. Så sen när jag kom hem då såg jag att jag hade varit ute och gått i 40 minuter. Men det var jätteskönt i alla fall. Så nu känner jag mig lite piggare och liksom lite piggare i kroppen och så. Nu är klockan 10:10. Och Gerd han är nog också ute på en promenad. För han var som också sugen på det men jag gick ut innan han så att han är nog ute och går nu. Han behövde lite ensamtid också.
Nu är jag själv här. Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på. Men det behöver inte bli så mycket mer gjort ikväll. Men hörni, tack för att du kollade på den här videon. Hoppas att vi ses i nästa. Hejdå!